God morgon allesammans. Fint att se så många här. Detta seminarium ska handla om hur vi med hjälp av hjärnforskning kan bygga framtidens skolor med fokus på både välmående och lärande. Och när ni går härifrån om 45 minuter så kommer ni ha med er 10 skarpa råd för att skapa bättre arbetsmiljö i skolan som bygger på hjärnforskning. Spännande va? Ni som sitter här inne kommer också bli filmade på något sätt. Det är ju så nu för tiden att vi filmar. Hej hej alla som följer oss på webben. Och det kan också vara så att om ni yttrar er så används era citat i Twitter och liknande. Så vill ni inte bli citerade så får vi vara tysta. Jag som ska leda detta heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är moderator till mitt yrke, för detta journalist, och jobbar med hållbarhetsfrågor i alla sammanhang. Så jag är jätteglad att vara här. Lunds kommun är värd och nu inleder vi med att ett kommunalråd, Elin Gustafsson S från Lund, berättar om hur Lund arbetar med det här med smarta skolor. Välkommen Elin Gustafsson. Hej och god morgon allihopa. Vad härligt att få starta den här Almedalsveckan med så viktigt seminarium som att prata framtidens skolor. Fantastiskt roligt tycker jag. För ett år sedan så var vi här på den här scenen i Öresundshuset och diskuterade just framtidens skolor. Då utifrån det nuläge som vi var i då från Lunds kommuns sida kring att diskutera och planera för framtidens skolor och för att säkerställa att vi ständigt kommer vidare i det arbetet. Och såklart har vi ju sedan förra sommaren fortsatt det viktiga arbetet. Och därför är vi också glada att vi nu idag kan fortsätta att fördjupa oss i var vi är i det arbetet idag. Jag vill också börja med att säga att i Lunds kommun så har vi under det här året också antagit en ny vision där vi fastställer att vi skapar framtiden med kunskap, innovation och öppenhet. Och det är ju därför väldigt tydligt att just kunskapen och skolan är helt väsentligt och prioriterat i Lunds kommuns arbete. Vi har historiskt satsat och prioriterat skola och kunskap väldigt högt. Och vi vill såklart fortsätta göra det och ha ännu högre ambitioner för detta även i framtiden. Därför i Lund så är vi helt övertygade om att vi måste kunna satsa ständigt, ligga i framkant. För att kunna möta de behov som våra elever har idag och även i framtiden. Och därför så ser vi också att det är självklart att vi inte alltid kan bygga skolor. Eller vi kan inte bygga skolor som vi alltid har gjort. Därför att vi måste våga börja på och vända på perspektiven och faktiskt ifrågasätta. Är de arbetssätten bra så som vi har gjort eller kanske ska vi börja jobba på ett annat sätt? Och det är ju såklart för att ständigt hitta de där arbetssätten som skapar förutsättningar för att sätta lärandet i fokus. Och i det så inkluderar vi såklart både personalen men även eleverna. Och därför så har vi ju också, som vi pratade om sist när vi var här förra året, gjort ett stort arbete bland annat med att utveckla våra standardlokalprogram. Och det är inte så tekniskt som det kanske låter utan handlar egentligen om att ifrågasätta och verkligen hitta bra arbetssätt för att vi ska kunna ha en bra grund att planera för framtidens skolor som hela tiden utgår från vad för slags ytor, fysiska miljöer och lärandemiljöer behövs för att vi ska kunna möta de behoven som våra elever har för att kunna nå målen. Och därför så har vi också nu när vi planerar för en ny gymnasieskola, vi ska säga att vi har ett väldigt stort tryck på våra gymnasieskolor i Lund. Vi har elever från hela Skåne som söker sig till Lund och det är såklart fantastiskt. Vi har fantastiska gymnasieskolor. Men nu håller vi på att planera som sagt för ny gymnasieskola, Hedda Andersson gymnasiet. Och vi har Hedda Andersson gymnasiets rektor här idag också som kommer prata mer om det arbetet. Men i det arbetet där började vi just med hur ska lärmiljöerna se ut? Vi började med det. Vi började inte med hur ska den fysiska utformningen ser ut, utan vi satte lärandemiljöerna i fokus. Hur kan vi skapa så bra miljöer som möjligt? Det var där politiken började. Det var där diskussionerna i nämnden började. Hur ska vi se till att skapa en så bra miljö som möjligt? Och därför så är det viktigt att vi där har identifierat de behov som finns, men också då hitta miljöer och fysisk utformning som är anpassade efter det. Och därför är jag väldigt glad att vi just idag har olika delar och olika aktörer som
som kommer fördjupa sig i de här viktiga frågorna i dagens samtal. Och som jag sa tidigare så ser vi att vi inte alltid kan, eller vi kan inte bygga som vi alltid har gjort utan att faktiskt veta varför vi gör det. Och skolan har ju, som vi alla vet, ett väldigt stort och viktigt uppdrag. Och vi måste också utgå från att alla barn har olika förutsättningar för lärande. Och då måste ju såklart våra skolor också ha förutsättningar att kunna möta det och skapa bra miljö, som sagt, både för pedagoger och elever. Så självklart ska vi jobba både med beprövad erfarenhet och forskning, men vi ska också våga ligga i framkant och våga testa nya metoder. Och det är det som vi ska diskutera här idag. Men vi måste också vara tydliga med att vi ska ta tillvara på den kompetensen som finns i professionen och i olika delar av samhället. Och det är också en del av det arbete som vi har gjort i Lunds kommun och som vi är mitt inne i, inte minst i processen med Hedda Andersson-gymnasiet, men också kring de här standardlokalprogrammen som jag nämnde. Så det är tydligt att vi måste med gemensamma krafter tillsammans arbeta fram hur ska framtidens skola se ut. Och som sagt, börja i, inte utgå från hur vi alltid har gjort, utan börja i vad behövs för att skapa så bra lärandemiljöer och utformning som möjligt med elevernas behov i fokus. Och då kan vi därifrån skapa miljöer som inte bara antas vara det bästa för att vi alltid har gjort så. Förra året tog jag exemplet med att vi bygger ribbstolar utan att någon vet riktigt varför vi har det i våra gymnastikhallar eller idrottshallar. Vi måste ständigt ifrågasätta, vad är det här till för? Hur bidrar detta till elevens utveckling och måluppfyllelse? Och genom att ha den dialogen med våra olika perspektiv så är jag helt övertygad om, och vi är helt övertygade om, att vi kan skapa framtidens skola. Så jag ser väldigt mycket fram emot att lyssna på det här samtalet och inte minst Ulrikas tips som kommer komma här. Så att jag ser fram emot ett bra och givande samtal, och vi i Lund är jätteglad för att stå värd för det här viktiga seminariet. Så tack så mycket. Så där jag pratar på. Tack Elin, tack. Ulrika Ahlqvist som kommer upp här alldeles strax. Inte hjärnforskare, men du har jobbat väldigt tätt med hjärnforskare i 10 år. Du är pedagog och du har krokat arm och skapat det här speciella konceptet som du ska höra lite mer om. Varmt välkommen fram. Ge en applåd, Ulrika Ahlqvist. Tack så mycket. Så. Ja, då ska vi se om jag kan få fram mina fina bilder här också. Så. Ja, och vad kul att få vara här och få prata om det absolut roligaste jag vet. Och det är faktiskt vårt fantastiska organ, hjärnan. Tänk att detta är vårt lärande organ. Det är ju här allting börjar och allting sker. Och det här är faktiskt ganska ny forskning, att hjärnan kan fortsätta utvecklas resten av livet. För bara 20 år sedan så var fortfarande forskarvärlden helt övertygad om att vi föds med ett visst antal hjärnceller och sen dör de successivt genom livet och man kan aldrig få nya. Då var vi också övertygade om att hjärnan är som bäst vid 30 års ålder. Sen går det raskt utför. Så en snabb handuppräckning nu så får vi se. Hur står det till i Almedalen 2018? Alla som har fyllt 30, räck upp handen. Ja, vi behöver bygga nya skolor, det syns direkt. Ja, nej, men alltså helt ny forskning visar att det här är inte sanningen, utan vi har möjlighet och förmågan att faktiskt bilda nya hjärnceller resten av livet. Och jag tänker ägna nu då ett par minuter åt att prata om det här med hjärnan och lärandets kemi. Och för att ni ska förstå hur den här processen går till så har jag faktiskt med mig en hjärncell idag. Jag har en med mig. Ja, jag har fått den av en av mina forskarkompisar. Han sa, ta den här Ulrika, du behöver den verkligen. Ja. Och då sa han, forskar på neurokemi så att han vet precis hur hjärncellerna faktiskt ser ut. Och då sa han, visa den här för alla som du möter. Och så säger du till dem att de ser faktiskt ut så här i verkligheten också. Den största skillnaden är storleken. Så den här är då alltså 1 miljon gånger större än den du har inne i huvudet. Och sen så hälsade Rolf också till er att de är inte heller gjorda i plysch. Så att inte vi misstår. Och de har inte heller ögon. Men annars är de snarlika, för de har en cellkropp. Och sen har de utskott och sen är de precis som vi människor. Fantastiska och faktiskt unika var och en för sig. Men sen så börjar vi träffa kompisar, vi börjar samarbeta och vi börjar bilda nätverk. Och det är då det blir magi och det är då det blir du. Och de här hjärncellerna kopplar ihop sig via något som kallas för synaps. Och de här synapskopplingarna, det är dina erfarenheter. Dina upplevelser, dina tankar, alla dina känslor, allt som du är med om under dagen lagras i de här synapskopplingarna och bildar grunden av din arkitektur.
Och det här är rena rama magin. Och för att ni ska förstå vad det är alla vi här inne jobbar med, så bildar ett barn 1 miljon synapser i timman. Och det är det vi ska försöka åstadkomma, så att de här 1 miljon upplevelserna blir positiva och utvecklande. Och för att titta lite närmare på hur det här går till då, lärandet och upplevelsen och alla intryck, så är det väldigt enkelt. Det styrs av elektricitet och kemi. Så det här är då alltså 2 stycken hjärnceller som möts. Och först så kommer in en elektrisk impuls i den ena hjärncellen. Och när impulsen blir för stort, alltså trycket blir för stort, då hoppar det över och blir en kemisk signalsubstans. Och det är de glittrande prickarna som ni ser där. Och den här kemin duschar fram och tillbaka mellan dina hjärnceller med information till trycket blir lagom igen. Och då fortsätter det som elektricitet. Och den här kemin här, den är rasande spännande. Och än så länge så är forskarna nått på spåren, men man vet inte riktigt vad gör den här synapsen här emellan. Och då säger Rolf, jag vet precis vad det där är. Det är nyfikenhet. Det är hjärnans drivkraft. Och det är det här vi ska försöka åstadkomma. Och den här kemin, om vi har lite koll på hur den fungerar, så kan vi faktiskt anpassa våra lärandesituationer. Och även vår arbetsdag blir lättare om vi har lite koll på vår hjärnkemi. De här signalsubstanserna, ja, vi har ju rasande många signalsubstanser i kroppen, så jag ska inte prata om alla. Men jag kan säga att vi har väldigt många i magen, vilket gör att vi ibland får en magkänsla. Det här känns inte bra i magen. Då är det samma kemi som senare slår upp i hjärnan och faktiskt berättar för oss hur vi tycker och tänker. Så att vi kan ofta lita på vår magkänsla, för det är samma kemi. Jag har tagit fram några av de här signalsubstanserna som är extra viktiga för när vi pratar om liv, lust, lärande och meningsfull vardag. Alltså sånt som gör att vi har möjlighet att tillgodogöra oss kunskaper och lärande. Och en av våra viktigaste signalsubstanser för motivation, vilja och belöningssystem, och faktiskt även för att minne, det är dopamin som står där i mitten. En av mina forskare som jag umgås nära, han säger att det kommer krävas 5 duschar av dopamin innan du tar dig an en enda arbetsuppgift. Och nu så här, några veckor innan semestern, så undrar ni, går det att köpa någonstans dopamin? Kan man få tag på det i någon piller, någon pulver? Ja, alltså man kan köpa dopamin, men det är inte det jag ska rekommendera idag. Vi kan prata om det lite senare, hur man får tag i dopamin på det sättet. Men absolut snabbaste sättet att få tag i extra motivation, extra minne, det är att röra på sig. Alltså all form av fysisk aktivitet sätter igång dopaminflödet i hjärnan, vilket gör att du faktiskt då minns bättre och jobbar mer motiverad. Man har sett i studier att om man lägger till ett pulspass på förmiddagen i skolan, så håller dopamineffekten i sig upp till 4 timmar. Tänk att ha motiverade elever i 4 timmar framför sig. Det är som en dröm. Och även om jag också ska börja jobba själv, är 4 timmar motiverat arbete. Ibland hinner vi inte med pulspasset, och då funkar det också utmärkt med beröm, positiv feedback och uppmuntran. Så när jag får höra att jag är på rätt väg och att det här gör du bra, fortsätt på det här, då får jag tillgång till mer dopamin, vilket gör att jag vill fortsätta och jag kommer minnas det jag har lärt mig. Men så var det ju de här dagarna när ingenting hjälper. Alltså vi har rört på oss och vi har high-fivat varenda människa vi ser, men vi är fortfarande inte motiverade till att börja jobba. Vad gör vi då? Kakao. Det finns i choklad också, så att då finns, ni vet den här dagen. Ja. Men det var inte det vi skulle rekommendera, utan det är livlinan. Serotonin hjälper oss att hålla oss på gott humör. Alltså man brukar kalla det vårt lyckohormon. Men det är den här långsiktiga lyckan, inte lyckokicken, utan att vi håller oss i balans i livet. Det här fyller man på när man vistas i dagsljus, vilket också kan hjälpa till då när vi skapar bra miljöer, att vi ser till så att vi får mycket dagsljusinsläpp och att vi vistas utomhus så mycket som möjligt under dagen. Och vi kan också hjälpa till att boosta upp serotoninnivåerna via vår kost. Bananer till exempel, ett alldeles utmärkt livsmedel för att boosta humöret. Tänk på det innan nästa förhandling ni ska göra, lönesamtal och annat. Så sitter man till att bjuda chefen på banan först, så vet man att man har lyft upp humöret. Oerhört smidigt. Och så min favoritsignalsubstans, oxytocin. Det är den här signalsubstansen som hjälper oss att lugna ner oss. Alltså som motverkar stress och oro. Och det här är min favoritsignalsubstans för att man kramar sig till den.
Jag lyssnade på en fantastisk hjärnforskare på YouTube. Han hade inte bara ägnat hela sitt liv åt att forska på oxytocin, utan han hade också passat på att räkna ut hur många kramar man behöver om dagen. Och det är 8. Ja, men det är lite skönt att veta. Alltså det här behöver vi bygga in i våra lärandemiljöer. Att alla faktiskt kan få sig de kramarna de behöver. Även om de inte är fysiska. Alltså vi har mycket vi kan göra med att skapa trygga, öppna miljöer där man faktiskt känner sig välkommen. Öppnar upp för sociala sammanhang. Ett sätt att öka upp oxytocinnivåerna i hjärnan, det är ögonkontakt. Alltså att vi faktiskt finns där för varandra. Men då tänker jag så här, för att göra Sveriges bästa skolklimat, kan vi inte göra så att vi dubblar dosen? Nu kör vi all in på signalsubstanser, så vi tar inte bara 8 kramar om dagen, utan vi kör 16. Och så går alla runt och bara high five av varandra hela dagarna, och så får alla bara äta bananer. Skulle inte det kunna vara en lösning? Nej, det är inte riktigt så enkelt, för att om man får för höga halter av de här sakerna, då får man bieffekter som faktiskt inte heller är så önskvärda. Utan det som är viktigast för oss, det är balansen. Det här är liksom ett kopplingsschema över vår hjärnkemi. Så att om man inte orkar hålla reda på de här, vad de heter och vad de gör, så är det vänstersidan som är den viktiga. Det här är high five för hjärnan. Och fysik, det står för mat och träning. Passion. Alltså tänk att det finns ingenting som är så utvecklande för hjärnan som att göra saker den tycker är roligt. Det här är livslång utveckling. Det är att göra saker som berikar din vardag. Tänk på det i semestertider. Att du kan få din hjärna att växa bara för att du gör saker som du tycker är hejdlöst kul. Sinne, det står för inställning och mindset i livet. Och om det är någonting vi kan göra för att öka vårt välmående, så är det att umgås med våra vänner. Det här är det jag försökt att färga i guld. Det är det absolut viktigaste om vi ska få en hjärnsmart skola. Då ska vi jobba med goda relationer. För det är där som äkta trygghet finns. Och en trygg hjärna är en smart hjärna. Det kan vi vara helt övertygade om. Och ingenting utav de här 4 första kommer att hända om vi inte vilar. Och jag hade ingen aning om hur mycket vila hjärnan faktiskt behöver. Så vi behöver skapa utrymme i våra skolmiljöer där vi faktiskt får en stund att chilla. Ja, det här var väl några av de här tipsen. Och jag tänker mig att samtalen får konkretisera de här lite grann under det här passet. Tack så mycket så länge. Ulrika, innan du hoppar ner får du hoppa upp igen. Jag måste fråga dig en sak. Jag fick en stol med mig. Jag ska sitta sen. Du kan sitta så länge om du vill. Ja, jag sitter. Ja. Nej, jag står. Du står, ja. Det är bra. Mm. Jag tänker, när jag ser det här så känns det som att det här borde ju också föräldrar ha bättre koll på. Generellt, om du pratar lärande och barn och skola. För att det där är ju växelverkan. Vad som funkar hemma och vad som funkar i skolan. Ja. Och här är säkert massor som tänker, shit, det där har inte min tonåring riktigt. Lever hon inte här sådär? Jag till exempel. Med återhämtning och bananer och allting. Men hur kan man få den här kunskapen ut även till föräldrar? Alltså jag tycker att om man kan faktiskt prata om de här sakerna, medvetandegöra både elever och även på föräldrasamtal, bjuda in till detta. Och än så länge så visar faktiskt vår erfarenhet att när eleverna blir medvetna så kommer de att påverka sina föräldrar. Det går, samtalen går liksom hem. Och blir det förstärkningseffekt? Ja, det blir faktiskt det. Ska vi spännande höra vad vår rektor pratar om detta senare. Tack så mycket Ulrika, en applåd igen. Ja, nu fick jag upp en stol här. Och det är faktiskt så att jag är ombedd att göra någonting som jag tror inte ni har gjort i Öresundshuset förut. Om inte jag har gjort det mer, det kanske jag har. Pausyoga. Jag är också yogainstruktör i mitt företag. Och jag har blivit ombedd, med tanke på att vi pratar om hjärna och smarta saker, så ska ni få göra 5 minuters pausyoga. Är ni med på det? Strålande. Vi sitter, det gör ni redan. Sitt nu utan någonting i knät. Sitt med rak rygg utan att luta mot ryggstödet. Sitt med dina händer på en hand på respektive lår. Återhämtning, sa Ulrika. Och hon pratade om en massa signalsubstanser. Det är, ska vi sätta fart på lite nu med en kort stunds reflektion och djup andning. Så vi börjar med att blunda. Och redan där så händer det saker i vårt kemiska system.
beredskapsnivån sänks och vi får möjlighet till kort i detta fallet, men ändå återhämtning. Så bara lägger du märke till hur det känns i din kropp utan att lägga några värderingar. Du bara känner, just nu känns det så här. Du lägger märke till hur dina tankar går just nu. Och du lägger märke till ditt känslotillstånd. Så tar du din högra hand och lägger den på bröstkorgen, handflatan mot bröstet och den andra handflatan mot naveln. Några djupa andetag nu. Och när du andas in så gör du det genom näsan och din mage och sen direkt efter din bröstkorg gå ut från kroppen när du andas in. Andas in. Fyll lungorna och när du andas ut så går bröstkorg och mage tillbaks in mot kroppen, in mot ryggraden. Andas in igen. Bröstkorg och mage går ut. Och andas ut, bröstkorg och mage går tillbaka in. Fortsätt, mage, bröstkorg går ut. Och andas ut, bröstkorg och mage går tillbaka. Bara fortsätt med den här djupa andningen in och ut genom näsan. Så flyttar du ner höger hand utan att öppna ögonen och tar tag runt höger sida om stolen. Vänster arm smyger upp längs med örat. Och så sträcker du dig över till höger. Så du får en lång vänster sida. Fortsätt med djupa andetagen. Kommer tillbaks ner med vänster hand. Ta tag runt vänster stolkant och sträcker upp höger. Och sträcker dig över till vänster. Lång höger sida, andas. Andning är det viktigaste. Stora djupa andetag. Stretcha lungorna inifrån. Tillbaka ner. Lägg nu händerna mellan dina knän och bara runda ryggen, tappa huvudet och rulla ner och stoppa huvudet mellan knäna. Fingertopparna ner mot golvet och bara låt det bli tungt. Och så känner du att det sträcker skönt uppe kring axlar och bröstrygg. Djupa andetag. Andas in och rulla upp kota för kota. Flytta dina händer nu bakom stolen. Så du greppar bakom stolsitsen. Dra bak dina axlar och skjuter fram bröstkorgen och titta upp mot taket. Fyra andetag. Så släpper du vänster hand. Sätter den på utsidan av höger knä och sträcker på ryggen och så tvistar du. Du vrider dig åt höger försiktigt. Dra bak höger axel och håller emot lite med knät mot handen och får en rotation i ryggraden. Djupa andetag. Långsamt tillbaka och byt plats på händerna. Vänster hand mitt bakom dig. Höger hand på vänster knäs utsida. Sträck på ryggen och twista. Och kom tillbaka. Handflatorna på låren igen. Fyra sköna, riktigt djupa andetag. Syresätt dig ordentligt nu.
öppnar du långsamt ögonen. Oh, vad vackra ni är allihopa. Tack ska du ha. Så, yoga mindfulness kommer ju mer och mer in i skolorna, eller hur Ulrika? Och det handlar ju om att det gör saker med vår hjärna som är gynnsam på många sätt för lärandet. Nu ska vi få lyssna på personer som är väldigt engagerade i den här frågan. Vi ska bjuda upp rektorn för Hedda Andersson gymnasiet som Elin nämnde, Maria Dahlgren. Välkommen fram. Kliv fram här. Och sen har vi Paul Svensson som är service. Förlåt, Malin, vad sa jag? Det är Malin. Paul Svensson, servicedirektör i Lunds kommun. Välkommen fram. Tackar. Och så har vi Jakob Amné. Var har vi Jakob? Där är Jakob. Jakob är ordförande Svea, Sveriges elevråd. Viktigt att du är här. Och så har vi Staffan Andersson som är Skanskas regionchef. Jag tänker om du står där så ställer jag mig här och så kommer Staffan där. Så blir det perfekt. Får jag först att du först har hit vårt bord, Malin, så blir det lite tajtare. Så vi drar hit det. Så känns det som vi är team lite mer. Jag börjar med dig, Malin. När du lyssnade på Ulrika nu, tänkte du så här: shit, alltså vi skulle haft mer av detta när vi planerade Hedda. Eller har ni redan tänkt på alla de här sakerna? Alltså, jag skulle ju absolut inte vilja... Jag skulle absolut inte vilja säga att vi är färdiga och tänkt på allt det här ännu. Men det är ändå så att det du beskriver är ju saker vi har haft med oss på olika sätt i den här processen. Det gäller att hitta balansen i detta. Man kan inte få med precis allting lika mycket hela vägen. Men visst, absolut. Säg några korta ord om gymnasiet också, om Hedda Andersson. Ja, men det här är ju en skola som är tänkt att komplettera de kommunala gymnasieskolor vi redan har i Lund idag. Och ja, Elin gav ju lite grann av bakgrundsbilden. Vi har ju en väldigt gynnsam situation. Jättestort intresse för att gå i skola i Lund. Och då vill vi ändå ta ett kliv framåt och hitta saker som behövs mer i framtiden. Och tanken med den här skolan är att bygga en skola som ger unga människor ännu större möjlighet att faktiskt vara med och agera i sin samtid. Man kan inte bara hålla på och prata om vad vi ska göra sen och utbilda för framtiden och för högre studier. Det är klart att vi ska göra det också. Men samhället behöver unga människors tankar nu. Det är det vi vill få igång. Vi vill öka entreprenörsandan, vi vill arbeta mer elevaktivt. Vi tror på att ny kunskap leder till nya sätt att agera. Det är det vi vill att man ska kunna göra redan på gymnasiet. Och då tror jag att det behövs lite annorlunda lokaler också för att göra det riktigt perfekt. Spännande, det ska bli spännande. Och ni släpper de första eleverna i augusti? Vi tar emot de första eleverna in, i augusti. Släpper in. Vi tar emot elever ett år innan vi egentligen hade tänkt oss. Mm. Och det här blir jätteintressant. För då blir det ju möjlighet för de här ungdomarna att komma in och vara med och påverka skolan. För bygget pågår ju parallellt med att vi startar verksamheten. Mm. Helt idealiskt tycker jag. Paul, Elin berättade inledningsvis lite grann om Lunds program. Kan inte du utveckla lite grann och berätta hur, utifrån din roll, så arbetar ni med framtidens skola? Mm. Mm, tack. Det förpliktar ju att jobba i Lunds kommun och bygga skolor är ju ett uppdrag som vi tar till oss. Precis som du sa, Malin, också att det viktigaste är ju att det är verksamheten som ska styra hur vi ska utforma vår lokalitet. Och jag måste ge en lov till Malin som har uppdraget att sälja in en skola utan att det finns en skola att liksom visa upp en. Men det bygger också på den samverkan som vi har i kommunen att vi på ett noggrant sätt från början har planerat tillsammans med verksamhetsföreträdarna och då framförallt Malin i spetsen med övriga också utbildningsföreträdare att vi tillsammans ska bygga framtidens skola där verksamheten står i fokus och den ska vara rustad för en framtid som inte både vet och inte vet. Så innan vi gick vidare till och gjorde våra olika upphandlingar så hade vi ett enormt arbete på hemmaplan. Gjort vår egen hemläxa, det vill säga att hur vill vi ha det, hur tänker vi, hur ska lärmiljön vara, precis som Elin Gustafsson var inne på, att vi måste veta innan vi går ut och gör en upphandling, hur vill vi ha det, och sen är det lättare att ställa krav. Utifrån din fråga där, Katarina, så har vi jobbat väldigt systematiskt med att skapa ett så kallat lokalprogram utifrån standardskolor. Det kan låta tråkigt med standard, men det behöver inte vara tråkigt med standard, för det innebär att man också har en flexibel sätt att möta de behoven som vi har i Lunds kommun och vi kan programmera utifrån de förutsättningar som vi har. Men också att vi bygger
effektivt, kostnadsmässigt medvetna och att det är effektivare sätt att hantera detta. Så att varje krona som ska gå över ska vara till verksamheten. Vi är bara till för att fungera med skalet. Det är det viktigaste. Mm. Och Jakob, du representerar ju eleverna. Vi är oerhört glada att du är här. Hur ser du på behovet av ett just anamma forskning för att tillgodogöra elevernas behov? Nej, men jag tycker det är så otroligt viktigt och tycker det är så kul att höra det här, att det finns mycket forskning och att man faktiskt vill använda sig av den. Och att det är en sån otrolig framgångsfaktor jämfört med väldigt många andra delar av skolpolitiken och de frågorna vi jobbar med. Att det forskningen liksom nedprioriteras och tas inte in som en viktig aspekt. Och det tycker jag verkligen är en framgångsfaktor när man ska bygga skolan, när man ska utforma undervisning och när man ska ge elever en kvalitativ och trygg miljö att vistas i, att man faktiskt använder sig av forskningen. Men sen vill jag också understryka det otroligt viktiga att man också inkluderar eleverna. Vi pratar här om elevers behov i fokus, vilket jag tycker är jätteviktigt. Men jag vill se elevers behov i fokus och elevers röst i centrum för att verkligen få genomslag för att bygga trygga miljöer som blir trygga för elever på riktigt. Att det inte är vuxnas upplevelse av vad man tänker att elever tycker är trygghet och vad som inger trygghet. Eller vad som ger motiverande studiemiljö, utan att man faktiskt använder sig av eleverna. Och kombinera det med forskningen så att vi bygger skolor som kan stå länge och som faktiskt ger det som elever behöver och förtjänar. Ser du att eleverna kommer in i de här planeringsprocesserna i tillräckligt hög utsträckning? Jag skulle säga nej, många gånger, tyvärr. Men att det finns väldigt många ljusa exempel och där väldigt många kommuner, Lunds kommun är ett sådant exempel som vi ser använder ungas röster på olika sätt på ett väldigt bra sätt. Man använder ungdomsrådet på ett väldigt bra sätt. Man använder sig också av elevernas organisering på olika vis för att ta in elevernas röster och vad elever faktiskt tycker. Och där vill jag också slå ett slag för att inte bara plocka in en ung vem som helst och tänka att nu kan du bara föra talan, utan faktiskt använda sig av de organiseringsformer som finns där det är unga människor som representerar flera. Att använda sig av elevskyddsombud eller använda sig av elevrådsrepresentanter för att ta in i den här diskussionen. Tror jag är viktigt. Tack Jakob. Staffan Skanska, hur arbetar ni med de här frågorna och hur har ni samarbetat med Lund? Vi bygger ju väldigt många skolor. Bara i Skåne så har vi 6 stycken pågående skolprojekt och i Sverige har vi cirka 40 projekt. Och vi har valt att ta steget från att bygga skolor till att vara med att utveckla skolor. Vi möter många kommuner som inte har byggt skola på många år och man bygger kanske en ny skola på ett gammalt sätt. Vi har en person här, Erik Bragg, som är affärsutvecklare med skolor, upp med en hand, Erik, som samlar alla våra erfarenheter från de olika skolprojekten. Så vi vill fungera som en inspiratör mellan de här olika projekten. Anlita till exempel personer som Ulrika som kan lyfta nivån. Så det handlar om att man inte ska uppfinna hjulet varenda gång, utan dra nytta av de erfarenheter som skapas? Ja, precis. Både positiva och lite mer negativa erfarenheter. Och framförallt få lite inspiration. För det är väldigt lätt hänt att man bygger nya lokaler men man tar inte hänsyn till de framtida möjligheterna. När vi lyssnade på Ulrika så förstod vi ju lite bättre i varje fall hur allting hänger ihop för att lärandet ska kunna fortgå. Det handlar också om hälsa, inte bara pedagogik och lärande. Hur får vi in hälsa tidigare i processen? Jag tänker rörelsehälsa. Men också kanske möjlighet att odla och komma in med mataspekterna. Hur har ni gjort det i Lund, Paul och Malin? Ja, alltså om jag hoppar in i skolprojektet som vi håller på med så är ju hälsa hela tiden en faktor som vi har med oss. Tyvärr så är det inte så att just idrottslokalerna ingår i själva projektet. För det hade ju varit en spännande möjlighet. Utan det vi tänker är att försöka skapa förutsättningar för fysisk aktivitet på många andra sätt än den traditionella skolidrotten. Att försöka hitta nya vägar, inte det här med det liksom schemalagda undervisningen bara. Den i all ära, den är en del i utbildningen. Man måste få kompetens om vad man behöver göra för att ta hand om sin kropp. Men att man skapar
helt andra aktiviteter. Kanske prova på pass med mindfulness eller parkour eller vad det nu kan vara som kompletterar den traditionella skolidrotten. Så det är väl det som vi har liksom börjat nosa på. Men jag vill inte säga att vi är framme vid någon färdig plan på det området. Annars tänker vi mycket på det här med balansen mellan aktivitet och vila. Att försöka bygga trygga, lugna miljöer där man möter de som man jobbar mest med. Alltså bygga den lilla skolan i den stora för att man ska kunna gå från den här ganska trygga miljön, ganska förutsägbara ibland, in i andra delar av skolan där man kanske mera stöter på andra intresse, andra kunskapsinriktningar för att man ska kunna få mer utmaning, för att man ska kunna få nya idéer och på så sätt odla den här kreativiteten, entreprenörsandan, att man faktiskt kan gå igång och agera på ett helt nytt sätt. Mm. Apropå passionspunkten, som att man måste verkligen vilja det man ska göra också. Paul. Och som ett komplement till det säger jag också, Malin, att vi har ju också tänkt och programmerar ju också skolan för att vara öppen dygnet runt i princip. Och det du beskriver är ju viktigt, att också olika delar ska kunna stärka varandra. Så det är inte bara, om man trycker med slarvigt, skola, utan det är också fritidsverksamheter och det är kultur som också har de här olika stimulerande effekterna som Ulrika har nämnt, att hur vi ska totalt sett göra den totala upplevelsen för oss som människor att skapa en helhet. Jag tror det kan stärka också själva bilden av att man nyttjar även dagtid också på skolan i så fall. Och det är ju låter ju väldigt resurseffektivt på många sätt. Verkligen. Jakob? Jag vill bara lägga till här också, för att, även om jag stod här och höll väldigt mycket hyllning till, man använder forskning, men också här att det är så otroligt viktigt som på alla andra områden att man inte springer iväg alldeles för mycket på så här, de nymoderna bollarna. För så här, vad är det nya trendiga? Att det inte ska sätta standarden för hur vi bygger lokaler, hur vi garanterar alla elever en trygg och bra arbetsmiljö. Gör vi det och använder elever som någon form av testkaniner för nya projekt på hur vi ska forma lokaler eller göra saker, så är det ett svek mot de eleverna som blir utsatta för det här ifall det skulle visa sig att det inte funkar. Och det ställer jag inte upp på, och det tror jag det är väldigt många elever som skulle säga att det ställer de inte heller upp på. Så det vill jag också bara skicka med som en så otroligt viktig del, att forskning också måste vara bra forskning och vi måste lyssna på den och men använda sig av den på ett rimligt sätt och så. Och sen fortsätta bara prata med eleverna. Det är mitt viktigaste budskap. Prata med unga. Bra. Nu vill vi prata med publiken. Upp med en hand, så får ni en hand mikrofon om ni vill ställa en fråga till panelen. Ni är inte riktigt uppvärmda än, eller blev ni lite, där har vi en fråga. Kan vi få en hand mikrofon dit? Ställa gärna upp, eller åtminstone säg tydligt var du kommer från, vad du heter. Nu kommer den alldeles strax, han ska bara hinna tillbaka till mixerbordet. Malin Mikaelsson från Göteborg. Jag har jobbat med skolor och skollokaler i väldigt många år, och öppet runt, alltså dygnet runt, det är ju inte en ny sak, utan det har vi ju velat ha jättelänge, och jag har inte sett att det har lyckats någonstans, för att det är så lätt att säga det på den här nivån som vi är nu och pratar i 20 minuter lite överblickande sådär, men hur löser ni det i praktiken? Det är mycket en förvaltningsfråga, tror jag. Hur har ni analyserat det? Tack. Jag tror att det är Paul, va? Ja, jag tror det hamnar hos mig, just precis. Jag förstår vad du menar, och visst är det så att det är inget jättenytänk i sammanhanget att man ska nyttja skollokalerna dygnet runt. Det jag tror är början på det unika för Lund, det är det att vi tidigt har en dialog oss emellan att hur vi faktiskt vill ha det. Och jag tror så mycket annat, det handlar också mycket om vilka individer är med i processen och faktiskt vill tillsammans skapa någonting. Och precis som vi nämnde tidigare, att är vi med i processen tidigt, att vi gör vår hemläxa, vi diskuterar sakerna, men vi diskuterar också det vi inte är överens om och försöker hitta ingångar till det, så kan vi åtminstone förflytta våra positioner något framåt. Jag säger inte att detta är enkelt, för det handlar om också hur vi hanterar våra olika kostnadsställen och de bitarna rent tekniskt. Men jag tror ambitionen, i alla fall i det klimatet vi har i kommunen nu, känns starkare än någonsin att skapa detta. Och nu får vi Malin säga, Paul, har du rätt eller fel? Ja, nej, men jag håller helt med dig. Jag håller med om att det är ett förvaltnings...
övergripande problem eller dilemma. Man måste verkligen in och titta på det från olika håll. Men bara för att ge några exempel så kan jag säga att just nu så har vårt näringslivskontor gått in och stöttat oss jättemycket med i att starta upp utbildningen med en projektledarutbildning för både elever och personal. Och redan där har vi sprängt en del av de här gränserna. Och sen tycker jag att det handlar om att tillgängliggöra lokalerna på ett vettigt sätt. Så att det går att öppna upp en del av dem och kunna stänga andra. Vi håller på att försöka starta upp ett makerspace och bygga in den här kulturen. Där unga också får ta ett ansvar av att vara delaktiga i att lära andra. Kan vi hitta former för det? Då kommer vi ha en öppen skola. Staffan, den sista. Sen ska vi se på Ulrika igen innan vi... Nej, det jag tycker är viktigt är att när vi utformar skolan att vi skapar förutsättningar för att vi ska kunna samutnyttja och att man har en gemensam vision från början och ett mål att det ska gå. Sen är det upp till verksamheten att så att säga att lyckas, men skolan i sig får inte vara begränsande hur den är utformad. Viktigt. Vi önskar vi kunde ta fler frågor. Vi har ett kort samtal här för att vi ska få upp Ulrika igen och ge sina 10 bästa poänger till oss. Tack till panelen. Och ni finns i lokalen om ni vill ställa en extra fråga. Vi har en man här som inte hann komma med. Du får ta den sen. Tack! Tack. Varsågod Ulrika. Tack. Nu får ni anteckna. Yes. Ja, nu kommer de. 10 tipsen. Medan mina 10 tips kommer fram här så tänker jag knyta an till det som Jakob precis sa. Att hur gör man? Jo, man pratar med eleverna. Så när vi har jobbat fram de här tankarna så har vi tillsammans med en skola i Halmstad, Kattegattgymnasiet, jobbat med forskare, elever från referensgruppen som har varit oerhört aktiva för vårt projekt hade aldrig lyckats om inte det var eleverna som hade varit drivande. Så när vi jobbade fram då att konkretisera det här kopplingsschemat som jag visade så tog vi helt enkelt elevernas hjälp och sa vad är det ni skulle vilja bygga in i er skolmiljö? Och er undervisning för att ni ska känna att ni lyckas. Och så hittade vi de här gemensamma faktorerna som både elever och faktiskt som forskarna också var överens om. Så det här är liksom på något sätt någon form av konsensus. Så vi kallar det för 10 goda vanor. Det här är vårt livsstilskoncept. Vi vill att det ska finnas med i undervisning. Vi vill att det ska synas i miljöerna. Men vi vill också, precis som du sa Katarina, att det ska komma hem. Så att man faktiskt kan få jobba med det här. Och jag drar igenom dem lite kort. Just det, de här 10 goda vanorna har ingen inbördes rangordning. Alla är lika viktiga. Men någon var ju tvungen att hamna först och det var mat. Ger vi våra barn och ungdomar möjligheten till en bra kost så kommer de att orka tänka hela dagen. Och det är liksom själva grundförutsättningen för att orka lära sig. Så en hjärnsmart kost och den är väldigt enkel. Kolhydrater, proteiner och fett. Inget konstigt, väldigt enkelt. Vi behöver skapa utrymme för fysisk aktivitet. Och precis som du sa här förut Malin, inte bara i idrottshallen. Utan hur får vi in rörelse i varje rum? Inne och ute. Upp och stå, sitt en stund. Alltså fysisk aktivitet så mycket som möjligt. Positiva tankar, då pratar vi om det som du hjälpte oss med. Kanske inte att vara galet optimistisk, utan träna sig strategier där hjärnan får vara närvarande en stund. Landa i nuet. För då är det som en mental påfyllning kan man säga. Precis som datorn behöver startas om så behöver du också startas om. Och det hjälper oss då med vana nummer 4, hantera stress. Och det är den här som forskarna är mest oroliga för. Det här är största hotet mot vår hjärnhälsa. Och stressen kryper neråt i åldrarna. En faktor som ökar vår stress det är stillasittande. Så att bara genom att vi ser till så att eleverna sitter stilla under dagarna så ökar vi stresspåslaget i kroppen. Det måste vi motverka. Vana nummer 5, det är det här vi gör vågen åt varenda gång. Tänk att det här är hjärnans grundinställning, nyfikenhet. Det är vikten av att lära sig nya saker. Vi har ett oerhört behov av att faktiskt ingå i lärande sammanhang, för annars blir vi uttråkade. Det är lika farligt för hjärnan att vara uttråkad som att vara stressad. Så vi behöver erbjuda miljöer där man upplever att här kommer jag lära mig nya saker. Och så fort jag har lärt mig något, nej nu har jag glömt min hjärncell. Men det som händer när vi lär oss nya saker det är att de här nya synapserna de bildas blixtsnabbt. Och tänk en schysst att jag fick tillbaka, jag behövde den verkligen nu. Ja, så fort jag lär mig nya saker så bildas de här nya synapserna. Och tyvärr så är de färskvara. För bara inom loppet av en timme har jag glömt 70% av vad jag har hört. Så därför behöver jag använda vana nummer 6. Repetera.
Låt synapserna få verka så att vi sätter djupa spår i hjärnan. Vi behöver omväxling och utmaning så att vi tar oss nästa steg och inte bara stannar i samma utan vågar komma lite vidare. Vi behöver träna oss på att ta egna beslut för att kunna leda oss själv genom livet. Och så guldvanan, vänner. Det är här den största skillnaden ligger. Att jag känner mig trygg. Och att jag vet att jag är omtyckt. Ett gott arbetsklimat, det är när vi har elever som vågar räcka upp handen och svara fel. För det gör inget, för de gillar mig ändå. Då har vi det. Och så sista vanan, sömn. Där har ni 10 goda vanor. Och jag skulle kunna tänka mig att ni kan tillämpa de här på semestern också. För de gäller faktiskt inte bara våra ungdomar, utan de gäller vår arbetsmiljö också. Tack för mig. Tusen tack, Ulrika. Ja, nu är vår tidslucka slut. Det är över vår lilla lucka här. Men ni som har bokat bord för fortsatt samtal, runda bordsamtal i källaren, gå till Elin Gustafsson som står bak här. Så kan ni samtalet fortsätta. Och Erik från Skanska finns där också. Man vill ställa frågor till honom. Ha det fint. Vi ses säkert igen.